Köp några vykort. Nej! Madeleine! Jag vill inte ha några jävla vykort. En häst, skeppsbro. Köp några vykort. Nej tack, det är bra idag. Du köper aldrig några vykort. Varför köper inga vykort? Du är snål. Snål och köper inga vykort. Snål. Så, okej. Okay. Vad har vi här nu? En gammal spårvagn som ingen jävlar. Vi ser, vad är det här? Halva kungafamiljen och den här. Ett kort från 1982. Här, varsågod. Så där tycker jag vi gör. Stoppar vi ner dem här i din jävla väska, så du, din lilla käng. Och så åker vi ut lite och kör du och jag här. Med dina jävla vykort. Så tar vi den här jävla vagnen. Köp några vykort.